38 nu och det är tredje vloggen. Och vi ska till IKEA. Äta korv och köpa något kul. Ja, typ kaviar. Winter's coming. Hey! Kaviar. Vi ska ha curve challenge. Så jag ska äta så många korvar jag orkar. Fast jag åt en stor tallrik med gröt i morse så jag... Liten tabbe där. Hello? 10 hot dogs. 10 hot dogs. Yes, and water. Okay. Any fries on? Första korven. Korv nummer 2. Korv nummer 3. Korv nummer 5. Korv nummer 5. Då lägger vi det alltså på hälften kvar då. Vad har du för kommentar? Det ska nog gå. Ja, jag tycker det är bra. Korven har vi in första halvleken. Nej, jag tror vi ska försöka satsa mer på att äta från mitten och utåt, jobba oss utåt. Korv nummer 16. Korv nummer 7. Ja. 8. 9. Kom igen. Challenge completed. Goddag! Goddag! Nu är vi i Kinastaden. Yes, och vi har en gäst med oss idag. Ja. Filip! Ja, Filip är här på besök den här helgen. Jajamän. Så han och hans familj har rest dit. Så vi ska utforska lite London med honom och se om vi hittar något roligt idag. Ja. Filip är på väg i skolklassen. Ja, kolla här. Han ser gott ut. Saknar bara en ryggsäck. Oh. Namaste. Namaste. Nej, visst inte. Då har vi en favorit i repris. Ja, med isen. Ajemen. Ja. Sitt vi här. Då har så vi ännu en till. Du vill inte ha. Nej, det vill jag inte. Ludvig Banta. Voy a cantar esta canción con mucho. Ja, nu är vi strax vid den här. Det är spelgrejen. Så vi ska... Spelgrejen? Ja, men det är typ ett spelhus. Kasino? Nej, det är ingen kasino, men det är ett spelgrej. Säg kasino så låter det bättre på fan. Spelhall är det. Så vi är strax där nu. Och så är det en väg. Nej. Bränna lite pengar. Ja. Thank you.
köra på den här? Ska jag våga? Ja. Ja. För många. Det var det. Här var det. Jag gillar den här. Vi är på en filminspelning här. Som, eller vi såg typ massa bilar som var typ kraschade, så undrar jag vad det var. Någon som stod typ TF, vad sa du, TF på dem? Vad står det? TRF. TRF. Och så typ frågade jag var den som gick på andra sidan staketet. Så frågade jag honom bara, vad är det för, vad gör ni här? Och han bara, så typ bara, spelade in en film. Ja, vilken film då? Transformers. Och så Kalle och Filip bara stod och skrattade. Så var det, jag frågade typ en av huvudskådespelarna i filmen och jag såg inte att det var han. Här har vi en person som ligger och sover här. Och bakom honom har vi en stor filminspelning till Transformers. Han bara ligger och softar där. Ja. Det är lounge. Han lounge. Har du hittat din fantastiska pub nu, Ludvig? Ja, det får bli den här shaken här istället. Shake-tastic. Nej. Det är lördag kväll på en leksaksaffär. Lördag kväll på en leksaksaffär. Hur nöjd är du, Ludvig? Inte så nöjd. Det var en riktig... Vad hade du hellre druckit? Kaviar blandat med grädde. Det är kombo. Den här dagen har varit väldigt lång, väldigt rolig. Intressant. Det är så många olika sätt. Jag har sett både Kina-staden. Jag har sett kändisar. Kändisar? Till och med inte film. Jag har varit med i Transformers. Nice. Jag har varit och spelat. Vann flera tusen tickets. Brände pengar. Ja. Vann en jävla massa godis, gjorde vi. Ja. Men vi avslutar vlogg vecka 38 där. Ha det! Ha det! Ha det!